Bam! Där är vi igång. Nytt avsnitt, ny vecka och spännande ämnen att prata om här. Jag har med mig från Stockholm, Viktor Kjellberg, fitnessfotograf, fitnessauktoritet, ja, mångsysslare, youtuber. Alltså, det finns så mycket man kan säga om dig och dina redigeringstalanger. Kommit med i Machiavelli Motivations videos. Det blir ju inte större så inom fitnessvärlden. Nej, Och tack. varsågod. Och vi har Karina ifrån, i vanliga fall Västerås, men ni är någonstans där det finns snö och fjäll. Jajamän, men jag är ju så rapp så jag är nu tillbaka i Västerås. Så jag har varit på en härlig skidag i Romme i södra Dalarna, tänkte jag säga. Så jag är hemma nu med benen i behåll. Ja, men du kommer inte tillbaka bara för min skull, hoppas jag. Såklart jag gjorde. Oj, oj, oj. Nu är det höjer Såklart ribban. jag gör. Nu är det höjkes. Det höjer ribban. Ja, Så men jobbar vi, like a pro. bra. Men då så, pro on the bro här. Och vi tänkte vi ska prata lite om den stora nyheten som kom i veckan. Som kom som en riktigt stor bomb. Att NPC ska göra inträde. Och det är den amerikanska amatörsligan. Som delar ut proffskort inom IFBB-proffsligan. Som också är amerikanskt. De kommer till Sverige. De gav nyheten att det blir två tävlingar nu till hösten. Och det blir, som det ser ut just nu, en tävling till våren. Och det är så mycket som vi vet. Och då tänkte vi ska bara diskutera lite. Viktor, du har fått in en del frågor. Jag har fått in, alltså folk frågar mig via DM för de tror att bara för man har tävlat i x antal år så vet vi saker. Så jag tänkte vi bara ska informera läget, hur det ser ut. Av Stockholmsgänget därför Viktor du samarbetar ju med Better Bodies och Gasp. Är du en atlet, ambassadör? Nej, utan det är ju content som det är. Content. Alltså, ja, precis. Precis. Och Karina är med som vår förbundsauktoritet här. Liksom hon är ju the queen mother av Swedish fitness skulle jag säga. Jag tackar. Man förtjänar den titeln genom tid. Man får den inte bara. Nej. På gott och ont, va? På gott och ont. Så att vi kör igång, vi bara pratar och det här är som sagt, det är våra åsikter. Och målet med det här samtalet är att informera så att folk kan ta information och sen ta beslut på egen hand. För i slutet av dagen så alla ska ju göra det de tycker om att göra. Exakt. Ja, det är ju Jag så. håller med. Det är ju så. Så vi kör igång. Vi kör igång. Viktor, ska vi ta och börja med en fråga, bara för att bryta isen? Ja, eller först och främst ska vi säga vad det är för tävlingar som nu liksom dyker upp och när de är planlagda så att folk som kanske faktiskt inte har hört bara får bakgrundshistorien, tänker jag. Kör, kör. Väldigt, väldigt bra. Pedagogiskt. Du är ju lärare, så det är egentligen borde du styra den här podden. Ja, för det vi vet, alltid, och allt det här är ju så nytt, vad är det, 3 dagar sedan nyheten gick ut, är ju att NPC kommer till Sverige. Och det är då i form av Better Bodies Challenge, som såklart då anordnas av Better Bodies Crewet, men också även Sweden Grand Prix i vår. Och den tävlingen som vi kanske då är lite mest nyfikna över, det som de kommer kalla för Swedish Nationals. Som kommer gå, Better Bodies och Nationals kommer gå i november här nu redan i år. Och GP ligger ju förlagd till våren 2022. Så det är ju det vi vet. Och det är ju egentligen den enda informationen som de har gått ut med, alltså arrangörerna hittills, för allmänheten. Så det är klart att det är mycket frågetecken, både hos oss och hos alla som är liksom i sporten här i Sverige. Och vi sitter egentligen inte på jättemycket fler svar än de andra. Men det är många liksom frågeställningar som jag tänker att vi liksom ändå får diskutera vad vi tänker och tycker och vad som kommer hända liksom härnäst. Nej, helt rätt. Och internet exploderade, eller sociala medier om vi ska säga så, inom de som vi känner och vi följer. Alltså mitt flöde var ju fyllt med det här. Vissa var ju, de flesta var ju väldigt extatiska.
ett annat mediaflöde, som jag ska inte nämna med namn, men jag tycker att de vinklar det nuvarande förbundet lite åt det negativa hållet. Liksom självklart vinklar nu det här som att frälsaren är kommit. Jesus, fitness Jesus har ju kommit till Sverige nu. Ja, jag tror att ni båda vet vad jag pratar om, och många som lyssnar förstår, men vi behöver inte outa ut dem. Och egentligen liksom, ja, förbundet som jag har förstått, Carina, just nu är ni är lite som när två presidenter byts i USA. Man säger att det är en sån liten lame duck-period för att ni gör redo för ett nytt år, med ett nytt årsmöte. Ja, absolut. Vi har ju bara kanske en månad kvar till det årsmötet, vilket jag tror också kommer att bli ganska lugnt. Det har ju varit ett väldigt förlorat år det här för oss på alla sätt och vis, men i steget här så vi kommer, alltså att NPC kommer till Sverige, det är ju egentligen ingen överraskning. Det liksom ligger i tiden, och jag känner arrangörerna, och jag förstår hur de tänker. Och jag som håller på med det här i 30 år, jag gillar fitness och bodybuilding. Oavsett vilken federation man tävlar i, så tycker jag om alla. Och jag har också massor med vänner som tävlar i NPC. Och jag har också massor med vänner som tävlar i IFB. Och jag tror att spontant så ska man välja den federation som passar ens syften bäst. Om målet är att ta sig till Olympia, som är kanske den största tävlingen och den mest kända tävlingen i NPC, så ska man absolut prova på den lyckan. Och vill man hålla det liksom på den nivån som vi har jobbat på här i Sverige med IFB, när vi då har vårt fina SM, vi har förhoppningsvis nordiska, EM, VM i olika former, så är ju det en annan väg att gå. Och jag tänker inte säga liksom vad som är rätt eller fel, utan det här måste liksom passa den enskilda individens syften på vad man har tänkt sig. Och sen är det också så här att alla har ju inte förutsättningar att kunna ta sig till ett Olympia. Utan då kanske det kan vara att den tävlingsplanen är att då jobba inom IFB. Som vi, ja, jag älskar ju själv IFB. Jag har ju liksom varit IFB-trogen i 30 år. Jag provade dessutom på proffscirkusen ett år 2006 där borta i USA. Men tog tillbaka min amatörlicens och kände mig bättre än bra amatör än ett dåligt proffs. Mm. Så att jag tror att vägarna här är liksom oändliga. Och vi överlag i styrelsen, vi kommer inte att kasta någon paj på NPC. Och jag förväntar mig inte att de gör det på oss heller. Utan i en bra värld så samarbetar man. Och som du sa, att vissa skriver negativt om IFB ni då. Som tur så har jag bara sett en kanal som gör det. Och den kanalen, ja, min gode fostran säger bara, jag är bara tyst. Men det är tråkigt, och det brukar liksom slå sig själv i rumpan. Jag tror att den kanalen är på något sätt inblandad. jag tror att de ska göra någon form av, alltså det måste finnas någon form av vinning, för att jag har svårt att tro att man bara vill vara rövhåll för att vara ett rövhåll. Så jag tror att det här har nog varit, vi fick nyheten nu, men alltså, vi vet ju hur lång tid saker och ting tar i världen när man försöker göra verksamheter. Så att det har ju varit på gång länge. Och har de varit förberedda på det här, så har det varit en marknadsföringsgrej. Absolut. Och jag känner ju spontant så här att IFB har ju alltid varit som det har varit under decennier. Sen så kan jag ändå hoppas att vi någonstans är vuxna människor i det här. Och de här nu som arrangerar NPC i Sverige kommer jag absolut släppa in på en IFBB-tävling. Jag tänker inte kalla dem persona non grata för att de nu har gått över till NPC. Utan att här får vi tänka oss för. Och ha ett gott öga till varandra ändå. Jag menar, jag känner ju liksom åtminstone en femtedel väldigt väl i arrangörerna på NPC nu. Så att, och jag kommer att tycka lika mycket om honom
oavsett. Och nu när du ändå gick in på det här personen om Greta. Det här var ju en av de stora händelserna förra året. Är du liksom i frihet att berätta, vems idé var det här? Nej, men jag skulle kunna berätta det, men jag gör det inte på podden. Utan man kanske ska vara glad över att, eller dessa NPC-arrangörer kanske ska vara glada över att det är andra människor i IFUB:s svenska styrelse idag. Ja, det är bra. Men då, vi sätter igång med en av egentligen min största oro i det här, så som jag ser det. Och det är liksom, vi har en pott här i Sverige. Vi har den här potten med atleter. Nu kommer ett förbund till, och det är en annan form att bedriva sporten. Lite andra poseringar, lite annat. Så här som ja, exakt. Och Victor ska, jag tänkte han skulle berätta lite mer sen hur en NPC-tävling är uppbyggd och hur man genomför den. Min rädsla är att den här potten ska klivas i hälften, eller hur man nu vill se det. Och vi kommer att, då kommer vi istället ta två arrangörer med lite glesare listor. Jag vet inte om NPC-business eller maskinen kommer att ge oss nya tävlande än de vi har nu. Vad tror ni om det här? Ja, för det är ju verkligen det. Alltså om vi tittar nu, alltså hur det ser ut i Sverige som det är. Alltså bikiniklasserna och MP-klasserna, de är relativt fulla. Men om vi tänker de andra tyngre klasserna, de är redan ganska glesa. Och om vi nu skulle då, det är så svårt att säga hur många som kommer gå åt vilket håll, men skulle de klasserna då bli ännu glesare, är det ens då möjligt att faktiskt hålla, alltså de här grenarna kvar? Skulle vi kunna hålla bodybuilding-klasserna kvar liksom, i något av förbunden, med tanke på hur gles den klassen är redan? Så det är ju en farhåga. Men sen är det också att i och med att det är NPC så får ju plötsligt folk utomlands också delta. Så då är också frågan, okej, hur många är det som kommer komma hit från Norge, Danmark, Finland, Island, alltså Europa? Det är också den grejen som vi inte vet. Men det blir ett helt annat konkurrensverk också. Men du vet då i så fall att Better Body Challenge, för Swing Grand Prix förstår vi, det är internationell tävling. Det måste ju vara, det ska ju pros qualifiers. Men de andra två, ska de också vara liksom internationella tävlingar? Ja, alltså där har alla rätt att ställa upp. Men då är frågan Nationals. Den är jag oklar med, för att den ska bara vara nationell tävling. Men Better Bodies ska vara öppen då för praktiskt taget vem som helst som är medlem i NPC. Ja, okej, men det ger det liksom, det gör det intressantare, kan vi säga. Att det inte är slutet. Det här med Nationals då. Kommer vi ha två svenska mästare det här året? Det är det som är frågan. Vad är det som händer nu? Ett spontant inflik där, så tror jag att jag hoppas ju såklart att det här kan inspirera ännu mer tävlande. Och som vi har det nu i SPFF, så löser man licens för då man vill tävla hos oss. Men året efter till exempel så får man välja vad man vill. Så att man är alltså bara knuten till oss det år man har licens. Och det gör ju att det finns ju atleter som kan prova på båda dessa olika organisationer utan att de känner att de blir avstängda för livet i någon av dem. Och det tycker jag är jättebra. För att man måste alltid skapa sig sin egen erfarenhet. Sen så tror jag inte att det kommer att vara två svenska mästerskap. Jag menar, vårt svenska SM är vårt svenska SM och varumärke. Sedan att man då har ett nationals show, absolut. Men det finns ju ändå bara en svensk mästare i sin klass. Jag tror inte man kan konkurrera med varumärket så. Men NPC, som sagt, det är liksom, det är både för- och nackdelar. Precis som i alla organisationer. Så att jag säger så, jag låter tiden utvisa. Det är verkligen så, det är omöjligt att veta vad det här kommer ta vägen någonstans. Det är lite så, man måste låta tiden visa. Men Carina, du som är inne i förbundet, så
Har de nordiska länderna en relativt bra kontakt med varandra eller kör alla sina respektive race och när det är en gång om året när man måste mötas under spanska EFB så samlas man? I år så har vi ett väldigt bra samarbete med de nordiska länderna och de olika nordiska presidenterna, och det är ju jättehärligt. Hela den här covidresan det här året har ju stärkt oss tillsammans. Så till exempel bland annat att vi tar upp ett nordiska igen som vi inte haft på 2 år. Det är ju jättehärligt, och även där kommer det inspirera till många tävlande. Det här nordiska som går i Finland då 4-5 september ställer förvisso till en hel del i vår svenska tävlingskalender som vi fortfarande håller på att pussla med. Men det är för en god sak, och tävlingen som går i Åbo. Det ska delas ut proffskort till vinnarna, och jag tror att det är en liten ny kickstart för många. Det kommer att skapa ett intresse. Jag hade tänkt prata om nordiska sen, lite längre fram, så att du är på rätt spår. Det kan vi också flika in. Jag menar, vi fick ju precis reda på det nya datumet om SM till exempel. Exakt. Och min följdfråga till det här var ju, har SM flyttats fram på grund eller till förmån för att man ska kunna skicka folk till nordiska? Exakt. Och nordiska flyttas ju fram på grund av att VM hux flux hamnar på det nordiska datumet som KP hade tänkt arrangera. Och tack vare det så var det ju coviden som ställde till det även där i VMs tävlingskalender. Så att vi alla har ju fått bolla och trolla till det här. Det positiva är att vi har nu februari den 12, och att då få veta det nu, 8 månader innan tänkte jag säga. Nej, men 7 månader innan är ju ändå bra. Jo, det är väldigt bra. Men det har inte varit lätt. Det har inte varit lätt. Det kommer att bli det Nej. viktigaste SM någonsin. Ja. Och det beror också på att planera då med SM-kvalet som West Coast Trophy ska arrangera. Precis, för Ja, det, förlåt, ja. ja, där tänkte jag flika in, för där har jag fått många frågor. Bara, okej, nu är ju SM förlagt till, är det 28 augusti? 8 augusti i plan. Ja, för nu är det många som 26, undrar. 28, för det är ju många. Det är ju en hel helg. Ja. Så nu är det många som undrar, okej, om jag då inte har kvalat i SM, kommer det finnas en kvaltävling inför det? Absolut. Ja, men det vet vi inte riktigt när. Just nu så står det ett prälldatum på SPFFs hemsida som den 14 augusti. Men Tack. även det datumet kan ju ändra till helgen efter, eller om vi då kommer göra en sammanslagen tävling. Men vi pratar liksom en difter på 2 veckor, så att exakt datum kommer vi förmodligen att släppa kanske om 2 veckor. Men det kommer absolut gå att kvala till SM. Ja, bra. Gott om tid för att dieta, Viktor. Det är lugnt. Aha, Du jag håller behöver mig inte bakom stressa. kameran. Jag hade också tänkt fråga, liksom, för att de här grabbarna i Halmstad, liksom, jag bara såg framför mig att storebrorsa SM kommer och bara säger, grabbar, vi behöver den här helgen. Nu får ni liksom flytta på er och hamna någonstans i kalendern. Gjort, men jag har haft många samtal med både Dorian och den andra killen, vad heter han, den andra killen? Heter inte han Buk. Dino? Nej. Buk stavas BUK. Nej. Men hur som helst, jag har haft många samtal med den här veckan, så vi kommer absolut inte sopa bort dem. De är en jätteviktig arrangör, och det SM-kvalet har varit planerat sedan länge. Nej, Det men gäller det är bara att jättebra. hitta en bra lösning, men vi löser det. Ja, det löser sig. De tävlingar som skulle gå efter SM, Stockholm Classic med Susag och SSN. Heter de Yes. så? SSN eller SNN? SSN. SSN, ja. Jag tycker att den loggan är förvirrande, för att ibland får jag för mig att det är 2 S, ibland får jag för mig att det är 2 N. Men i alla fall. Är de fortfarande in business av det du har hört? Absolut, de är fortfarande in business, och allt det här har ju skett på en vecka, så att det är ju svårt att ge ett nytt datum på bara en vecka, för att man måste ju kolla upp med lokaler, möjligheten på att man inte krockar med något VM, och sedan så har vi Nordic Shape och vi har Lucia-pokalen, så att de här 3 tävlingarna kommer att sätta
eller framförallt Nordic Shape och SSN-tävlen kommer att sätta sina datum. Mm. Och spontant så kan jag tänka mig att de tre kommer att ligga i en angränsning till varandra. Jo, men jag tror att alla uppskattar när de är nära varandra. Ja, alla har det att vi vet. Ja, exakt. Det är ju så. Och då antar jag att Nordic Shape kommer också flytta sig för att inte vara samma helg som nordiska. Ja, absolut. Den är också flyttad. Så att vi kommer att få till en bra tävlingskalender för våra IFBB-atleter. Jag är inte tugg orolig för det. Jag är mer orolig över att coviden släpper nu som den ska. Med vaccineringen, med att restriktionerna släpps. Att vi kan börja leva det normala igen. Det är ju lite mera världsliga problem. Ja, alltså covid. Jo, jag menar, nu är det nästan ett år sedan förra vårsäsongen skulle börja och Better Bodies ställdes ju in där då 2 dagar innan. Ja. Och då sa de ju, ja men några veckor nu här framöver kommer det vara jobbigt. Hade någon sagt till mig då att även nästa års vårsäsong skulle vara inställd, då hade jag hoppat någonstans. Jag kanske inte kände till att det skulle vara så här långdraget, för nu börjar man bli rätt less på det. Jag tror inte någon förväntar sig det. Men Viktor, du då som har varit lite i USA och du känner folk i USA och du jobbar för företag i USA. Förklara lite för den som inte har koll hur en NPC-tävling styrs upp. Och då tänker jag liksom förbedömningar, finaler, hela det här liksom lite mer underhållande call-out-systemet. De har alltså särbedömningssystemet. Ge till lyssnarna en rundown. Ja, vad ska vi säga då? Nu är det ju egentligen... jag har ju bara varit på de större proffstävlingarna då, kanske framförallt Olympia. Och där hängde jag ju faktiskt mer backstage än framför scenen. Så jag vet inte exakt. Men det vi kan säga... förlåt nu, vad sa frågan igen? Hur det går till? Vad frågan igen, precis. Hur de delar upp för bedömning, final. Hur de flyttar runt i särbedömningarna. Det är lite annorlunda än hur vi gör i Sverige. Men det där skiljer sig också ganska mycket åt från tävling till tävling faktiskt. Men just Olympia, där tror vi alla är, för alla vi som faktiskt är fans av sporten, vi har ju sett Olympia. Och vi har ju sett hur det går till. Men generellt sett så ligger ju förbedömningen tidigare. Och finalerna går ju senare samma dag. Om man då, till skillnad från Olympia, där det faktiskt ligger på separata dagar. Men det tillhör ju inte det vanliga. Oftast ligger ju allting förlagt samma dag. Bara att det skiljer sig åt att det lägger sig senare på kvällen. Kontra här där vi försöker beta av det ganska snabbt. Här vill vi gärna köra förbedömning och finalen ganska tätt in på varandra. Och det är väl stora skillnaden på så sätt. Och förbedömningar, hur det fungerar lite mer i USA med hur man flyttar runt folk. Det är mer än vad jag vågar svara på faktiskt. Ska jag vara ärlig? Då ställer jag upp, för jag är fanboy, så jag håller ju koll på fanboy. Ja, det här är min tolkning av hur det fungerar, för att man får höra olika meningar. Och sen kan du, Carina, förklara hur går faktiskt processen till när man gör sig bedömning här i Sverige. Vad jag har upptolkat på NPC och i proffsligan, det är att man vill göra publiken på sätt och vis mer delaktig i form hur mycket man hejar på och visa hur man tänker i placeringarna. Jag tror, om jag minns rätt, så är det head judge, världens mest kända head judge, Steve Weinberg. Han bestämmer, som jag förstått, call-outen av vad han anser är topp 5, topp 6. Och domarna sen kommer önska sig hur de vill ha dem i call-outen. Den bästa ska vara i mitten, tvåan ska vara på höger eller vänster sida. Och så liksom placeringen rör sig utåt. Och därav ser man då under de här förbedömningen och kalasen hur de flyttar runt folk. Man som atlet vill röra sig mot mitten och inte bli flyttat utåt. Ja, alltså på så sätt är det ganska tydligt vad domarna anser det vara beroende på var du står i linjen. Så är det ju. Precis, och jag tolkar kanske som att
huvuddomaren har kanske lite mer makt i NPC än vad jag har tolkat man har här i SBV, i vår förbund. Carina, förklara för oss som har tävlat men som är tydligen inte är insatta och den som vill tävla. Hur fungerar hela liksom, bedömningsaspekten och hur bedömer man särbedömningar? Och hur stor har egentligen huvuddomaren? Hur stor roll har de egentligen här i Sverige? Vårat sätt är ju helt annorlunda än NPC. Och jag har ju själv tävlat i, fast det hette ju inte NPC då, men med den bedömningen som Victor beskrev. Och jag kände väl att jag var kanske inte riktigt nöjd med den bedömningen, eftersom då en person skulle bestämma vilka som skulle vara topp tre. I Sverige till exempel så har vi nu att i nummerordning så plockar vi fram 1-5. Och det är huvuddomarna som ser till att domarna kan döma där de ser på scen. Och så huvuddomarna går ju inte att plocka ut någon favorit som man då kan göra i den andra federationen. Men här i Sverige så är det då vårt jobb, det är 7 eller 9 domare som ska då bestämma vilken av 1-5 som är då bäst. Och den här första femman plockar man ut efter man har fått sett då, nu leker vi på tanke på att vi har 15 stycken atleter på scen. Då får varje femma komma fram och göra sina kvartsvändningar och sedan gå tillbaka. När man har sett alla 15 atleter så får varje domare skriva sina 5 bästa siffror på en lapp. De här lapparna samlas in. Datorn räknar ut vilka som domarna tycker är då topp 5. Så att det här blir ju väldigt demokratiskt och det blir väldigt rättvist. Och det är svårt för en domare att ha en favorit om nästa domare tycker att den personen är sist. Mm. Så att vi stryker både den högsta och den sista placeringen bland våra domare. Vilket gör att vi har ett otroligt rättvist system här i Sverige. Och även på EM till exempel och VM så dömer man ju efter samma princip. För jag har ju själv varit där och gjort en internationell provdömning. Mm. Men utifrån det här systemet då, när man då plockar fram den första femman i nummerordning. Så betyder inte det att nummer 3 är den som är bäst. För att den personen står i mitten. Utan att vi sätter våra siffror 1-5 på den här första femman. Sen backar de tillbaka. Jag tar fram en annan, andra femman så brukar säga. Och där har vi då placering 6-10. Och sedan sista femman. Och där är man då garanterad på att kommer man ut som i en sista femma så är man då inte i final. Men när man är ute i andra call-out så kan man mycket väl gå till final. Mm. Så att man ska aldrig tappa hoppet där. Och det här, många kan ju tycka liksom att det här är lite tråkigt då som publik. För att man får aldrig veta vilken kretsa domarna har sitt fokus på mest. Som förr i tiden på 90-talet när jag då tävlade på mitt första svenska mästerskap. Då var det precis som Victor säger att man då ställde ettan på krysset. Och sedan då så turades man om att ja, ändra platser och ja, på så sätt vis. Men det var ju aldrig då heller att vara en huvuddomare som bestämde vem som skulle vara på krysset. Utan att då var det 7-8 domare som var oense om vem som skulle vara på krysset. Vilket då förbedömningen kunde ta, ja, min första förbedömning var 45 minuter. Jag var helt slut. Idag då så har man kanske på sig i 10 minuter i första femman eller i andra femman. Vilket gör att det är lite behagligare att stå på scen idag än vad det var på glada 90-talet. Men då så, Carina. Tekniken går framåt. Tekniken går framåt. Men är det då så att så huvuddomaren här i Sverige, är det den som, är det då vi ser dig att du kliver fram mot oss som tävlar och riktar in oss här? Är det det, ja, som är ditt huvud? Då är du huvuddomare när du gör det där. Ja, vi huvuddomare, vi som jobbar i par kallas då för huvuddomare och huvuddomarassistent. Och där delar vi ganska lika på uppgifterna. Men vårt syfte är ju i alla fall att se till att tävlingen genomförs efter regelmässigt sätt. Vår uppgift är att se till att domarna kan göra så bra jobb som möjligt. Att domarna har det material de behöver. Att de har den framförallt att scenen är viktig och att det fungerar korrekt. Att atleterna står så bra som de bara kan göra för att de ska kunna bedöma dem. Och att de poserar rätt. Det var det jag tänkte säga, Victor. Exakt. För att om vi då har en bikinatlet till exempel som bara står och trixar hela tiden.
då hon står ju alldeles still. Det är oftast för killarna, eller mens för killarna. Då måste jag se till att den här atleten står still så att domarna bakom mig kan ge en rättvis bedömning. Så huvuddomaren här i Sverige har egentligen ingen som helst makt över resultaten? Nej, absolut inte. Absolut. Ja, så det kommer alltid vara flera människors gemensamma åsikter, ja, som bestämmer vinnarna. Exakt. Och det är ju också jättehärligt att ha på det sättet. Jo, jag förstår det amerikanska sättet, och jag förstår det amerikanska är ju väldigt amerikanskt. Det är, ja. Alltså det på något sätt det säger America liksom. Så här gör vi, det är liksom det är vilda västern, det är show, och jag förstår det, och även om våran är lite tråkigare så är det som du säger liksom mer demokratiskt. Men då ska vi gå vidare nu här, nu när vi har en hyfsat bra koll på olika bedömningarna. Fysikerna är ju annorlunda, tycker jag, NPC gentemot vår förbund eller Europa allmänt, och hur man bedömer, och Elite Pro. Vi ser att det finns två vägar där det skiljer sig åt. Viktor, hur stor skillnad av dem du har sett där borta i USA, vart är den största skillnaden? Alltså det är klart att det är en stor klassskillnad, så är det ju. Sen får vi tänka att vi bor i Sverige, i ett ganska litet land. USA är ett betydligt större land med betydligt fler människor. Så att det är klart att de har ju också flera möjligheter till att faktiskt producera riktigt bra atleter. Nu har ju vi också väldigt bra atleter här, men det är klart att det är ju en viss klassskillnad i USA. Så är det ju. Sen beror det ju inte på själva förbundet i sig, utan det är bara att de människorna råkar befinna sig där. Jag menar, det finns ju bra atleter var man än tittar i världen. Men generellt sett kan man säga att de som faktiskt blir riktigt bra, de söker ju sig gärna sen till USA och NPC, för att det är oftast det som blir huvudmålet för de som är, alltså har den största ambitionen, det är att ta sig till olympiascenen. Så de som har liksom alla förutsättningar och lyckas, de vill ju till USA. Så har det ju alltid varit. Och jag tänkte mer på fysikerna. Jag tycker, först, vems audio är det som är så här rundgång? Inte min. Är det min kanske? Jag hör mig själv i alla fall. Det är inte bra. Det kanske är det. Det kan mycket väl vara, ja. Ja, om du har mig väldigt högt så, ja, nu blir det bättre. Bra. Sådär. För att jag tycker att de, det är ju USA, allt är ju större. The bigger the better. Och du till exempel, du har fått hänga rätt nära Stanimore, som är en, som var en klass i fysik, nu har han gått över till öppna. Om vi skulle ta Stanimore från när du jobbade med honom där 2018 var det väl. Och vi slänger in honom här i Sverige. I vilken klass tror du han skulle tävla? CBB? Kom igen. Nästan så att folk förstår vad det här handlar om. För jag tycker att vissa MP-snubbar så som jag ser där är ju... Ja, du tänker på den klassen. Ja, men ja, precis. De är byggare. Alltså, kanske utan ben, men... Om du tar ett MP-proffs i USA så skulle han ju utan problem stå på våran byggarscen i Sverige. Så att det är ju lite andra kriterier, såklart. Men det beror ju också alltid på vilka man står mot. Alltså, hur är linen? Så att, men definitivt, de är större i USA, så är det bara. Det sa ju något intressant, hur är linen? Carina, här i Sverige hör vi oftast... oftast eller skeptiska människor ibland säger liksom att jag är för bra för linen. Ja, du vet vad jag pratar om. Att man är för bra för linen. Hur liksom
hur mycket anpassar sig bedömningen på vilken tävling som helst i Sverige efter den så kallade linen inom citattecken? Men hur mycket är det egentligen, så här ser liksom fysikregelboken ut. Det är så här du ska se ut. Oberoende om alla andra är mycket sämre eller mycket bättre. Det är ju, min personliga bedömning är så här att när man då läser regelböckerna även inom IFUB så skapar man sin version om hur man då ska se ut som en bikiniatlet eller en bodyfitnessatlet eller en women's fysik. Och nu har ju vi inte kvinnlig kroppsbyggning kvar inom IFUB, och den har väl, tror jag, precis också kommit tillbaka på Olympia, om inte jag har fel, Viktor. Ja, stämmer. Så att den har gjort en liten comeback här. Men sen kan jag tycka också så här att man kan prata om olika klassskillnader på atleterna. Och klassskillnader, jag tycker att vi har en oerhört hög klass på våra atleter inom IFUB. Sen om det handlar om att mera muskelmassa ger en högre klassskillnad. Det kanske jag inte riktigt håller med om, utan att för mig är en klassskillnad på vilken tävlingsform atleten är i, vilken disciplin man tävlar i. Mm. Och om vi då ska jämföra då svenska body fitness, så är ju då de atleterna kanske som en amerikansk bikinitjej och en women's fysiktjej i USA, eller vad säger jag, en body fitness tjej här i Sverige blir mycket mer mindre än vad en figure heter man då i MPC. Så att figurtjejerna i USA ser ju mer ut då som våra svenska women's fysiktjejer. Mm. Och då pratar jag om den klassskillnaden, att det är mer muskelmassa på de här tjejerna. Så därför vill jag inte säga att det är högre klass, utan jag tror att oavsett vad så har vi så speciell, det här är så speciell sport med att träna så mycket som möjligt och äta så lite som möjligt för att uppnå den här träningsformen, eller tävlingsformen menar jag. Och här måste man hitta sin egen balans. Om mera muskelmassa är sitt egna personliga mål för att man har den målbilden för sig själv, då ska man välja den disciplin och den federation som inspirerar mest. Och här måste varje individ göra en enskild bedömning. Mm. För mig var det lite tvärtom. Jag började som bodybuilding-tjej på 90-talet. Tävlade bodybuilding i 10 år. När jag fick barn i småbarnslivet så kände jag att jag kan inte jaga den muskelmassan som krävdes för att utvecklas som en bodybuilding-atlet. Då kommer bodyfitness in i Sverige. Och den passade mig perfekt. Jag kunde fortsätta att träna som vanligt. Jag behövde inte öka mera muskelmassa. För att allt det hästjobbet hade jag redan gjort de första 10 åren. I min karriär. Och då var body fitness det som låg mig närmast i hands. Och det roliga är ju att jag idag som body fitness tjej. Har samma tävlingsvikt som jag hade som bodybuildare på 90-talet. Kring en 52 kilo. Mm. Men allting handlar om den hårdheten man får, den separation som man lyckas påvisa liksom på en tävling och toppa formen på tävlingsdagen. Det är det som gör en lyckad tävling. Mm. Så det var ett långt svar på en kort. Nej, jag tycker att det är bra. Alltså det är ju sant, och det är ju det vi alltid säger hela tiden, att storlek är ju inte det som vinner tävlingarna. Så att ja, det är ju så. Och än en gång, Amerika är ju, det är ju cirkuset liksom, när man går på tävlingarna. Och det är därför proffsbyggning är så stor som det är i det landet. Ja, alltså allting lyckar. Och om vi nu ska tänka på den nya generationen atleter som kommer, som vi ändå måste ta hand om och vårda och inspirera och hålla hel och rena, tänkte jag säga. Så det gäller också att hjälpa dem att använda sin rätta disciplin. Man kanske inte börjar kanske i CBB eller bodybuilding, utan man börjar i mäns fysik. Man låter resan till målet vara den härliga feelingen. Och muskelmassa kommer med åren, och därefter bygger man in sin nya discipliner. Viktor har också rätt i det han sa, att anledningen att det ser så bra ut
det lilla vi ser. Alltså det som man styr ju alltid verkligheten genom att man låter folk visa det man vill se. När jag var borta i USA, jag tävlade i den största tävlingen som fanns i Florida. Ja, oerhört många tävlande, som Victor sa, för att det är bara mer människor. Men jag skulle inte säga att stoppen var bättre. Alltså tvärtom, hela pyramiden var ju extremt mycket större. Men det fanns ju mycket folk på den där tävlingen, enligt mig, så som inte hade placerat sig bra här i Sverige heller. Så det som du säger, de har så mycket genetiskt potential, för det är så många människor. Så du får de här odjuren som tittar fram, och det är de vi ser. Och det är det man måste tänka på. Alltså, jag menar, det vi ser på Instagram, det är ju alltid det bästa av vad folk har att visa. Det är när vi ser tävlingsbilderna som man lägger upp från diverse NPC-tävlingar och så. Det är alltid vinnarna eller topp 3 eller topp 5. Liksom. Vi får aldrig se de som placerar sig sist. Så att vi har nog också ganska orealistiska mål när vi jämför oss med hur de ser ut i NPC. För vi får ju faktiskt inte se de som placerar sig sämst. Och det finns många, precis som du sa där nere, som definitivt inte är bättre här. Så att man ska inte riktigt tro allt man ser heller. För att det är alltid the highlights som vi får se på sociala medier. Ja, klart. Och det är därför som Karina sa, så man måste ju testa sig fram. Och det är därför vi pratar om det här och vi visar liksom skillnaderna, så att man kan välja vad man vill göra. NPC och Pro League, det är ju egentligen, det är ju en verksamhet. Alltså det är företag, det är business och så här. Det som lyssnade på min förra podd när jag hade Fredrik Boson och lite annat folk, så sa jag liksom att jag anser verkligen att vårt förbund borde kanske gå in mer i det tänket. Att tänka mer som ett aktiebolag, kanske göras om till ett aktiebolag. För att jag tycker inte att det är fel att säga att man vill gå med en vinst. Att sporten ska gå med en vinst. Karina, hur ser det ut? Hur har du sett förändringen under dina år i förbundet? Och hur långt är vi ifrån att förbundet ska säga, nu går vi all in business och vi ska göra den här sporten till en vinstgenererande verksamhet, till skillnad från att en ideell verksamhet som det är just nu? Jag hör vad du säger, och vi har pratat lite grann runt din tanke, och vi kommer att prata vidare efter årsmötet när vi ser vilka som orkar jobba vidare i den här organisationen, i styrelsen så att säga. Och hittills har vi ju gjort i stort sett allting gratis på all ledig tid. Och det krävs mycket tid att sitta i ett förbund. Så att vi kommer i stort sett jobba lite annorlunda. Men framförallt till en ännu mer förbättring och en utveckling. Till mer tävlingar till att, för det första vill vi se till att vi kan börja genomföra tävlingar igen. Men att det ska bli effektivare, som du säger. Nej, för att det är egentligen, jag tycker att, så det, tanken är ju jättefin. Alltså med ideellt jobb och pro bono och hela det här. Men glöm inte, jag kommer från Kuba, jag kommer från kommunismen. Så jag vet att tanken är finare än verkligheten. Så jag är ju all in för att du ska ha betalt för ditt jobb. Jag tycker att förbundet, om man gör ett bra jobb, om man anordnar de här riktigt häftiga tävlingarna och ni säljer biljetter och ja, allt ska gå runt, vi får bättre sponsorer, att det drivs så som alla andra sporter. För att vi ser ju att fotbollsligan är ju det är ju liksom ett företag. AIK är ett företag. Svenska hockeyligan också företag, UFC är företag. Alla stora sporter handlar om att tjäna pengar. Och därav kan alla liksom leva på det. Men därav, jag fick på en briljant idé nu. Det finns en plats ledig till dig i vår styrelse från 6 mars. Nej. Nej. Vi ses på årsmötet nu. Oj, jag skojar inte ens ni då. Jag kan inte vara med i styrelsen så länge jag tävlar. Det går ju inte. Du
Vi har haft ordförande tidigare som har tävlat vårt SM samma helg och varit ordförande. Jag vet och, det, och jag tyckte inte det såg så bra ut. Nya tider. Ja, vi får se liksom. Vi kan ju... Då är ju wild and crazy. Så fort jag har liksom, just nu ser jag som att jag bidrar det jag kan som atlet. Det här är egentligen liksom, det lilla följet jag och Viktor har som atleter slash fotografer och så här, det försöker vi liksom ge tillbaka till sporten genom att ge en plattform för er så att ni kan prata och att folk kan lära sig hur det egentligen är. Men så länge jag är liksom en atlet så jag vill fokusera på det. Sen när den dagen är kommen så kanske vi startar liksom ett bodybuilding aktiebolag så kanske liksom vi kan göra någonting av det. För att jag har jättemycket idéer. Jag kan ju säga liksom att det fanns, utan att nämna namn, men jag tror att det här var 2019, sommaren 2019. Det var väl sista gången man anordnade ett landslagssommarläger, var det inte då? Ja, för sen kom ju coronan. Ja, precis. Ja. Och då var en viss person där, inga namn nämnda, och jag sa så här liksom, men du kolla här, jag kan tänka mig att gå in och sponsra SM så som alltså min verksamhet, alltså det här brandingen, vi vill ju sponsorer för SM, men jag kommer inte ge dig pengar, utan jag kommer att ta med mig det här företaget som jag har kontakt här i Göteborg som har liksom eldkastarna, rök, allt det här, jag tar med dem, jag betalar hela den notan och jag bara står med som sponsor. Och just det, men det låter jättebra, det är jättefint, bla bla. Jag återkommer till dig. Jag bara, okej, inga problem. Jag sa till dem, det här kommer kosta cirka så här mycket pengar. Jag hör ingenting av och jag tänker liksom, nej, de är bara inte intresserade, antar jag. Men så får jag ett mejl med kanske 2 veckor kvar innan SM. Ja, hej, är du fan intresserad av att sponsor, bla bla. Din idé var bra inför framtida gånger, men just nu skulle vi kunna tänka oss att ta pengarna. Och jag bara nej. För att nej. så det är ju så jag tycker om att tänka. Jag tycker om att vi är idrottsmän och jag tycker att vi kämpar jättemycket, men jag vill verkligen lägga mer krut på showdelen. Det är ju alltså, vi sätter oss för att se sport och egentligen för att se fitness för att bli amazed. Vi vill liksom, jag har betalat inträde liksom. Därför jag tycker att alla byggarna och alla som, alltså man är skyldig till en viss gräns att lägga lite krut på friprogram, lägg lite krut på din iWalk, för att folk betalar, även om det är din familj, de betalar för att kliva in i den lokalen. Så att liksom, om vi alla kunde samla oss kring det tänket, tror jag att showdelen har stuckit uppåt, och sen kan man lägga till sådana här små detaljer att göra det mer till en show. Så att det är i alla fall mina tankar, och jag tror att det där NPC ligger framför oss. Med andra ord, det du säger, Niro, det att du vill ha en lite mer friare och mer showingivande iWalk. Ja, inte det här tråkiga att gå fram, göra kvartsvändning och gå. Jag har ingen aning, men det är så mycket man kan göra med ljus och så kallade specialeffekter. Ja, jag gillar det. Och en argument jag hörde också då kring, som jag tror jag har pratat lite med Per och Sven angående Lucia-pokalen, är att de hade förslag för saker man kunde göra under postdown till exempel, men då var det också någon från styrelsen som, och det här gången vet jag inte vem det var, som sa att men då kan vi inte bedöma, men då anser jag liksom under postdown så är det väl ändå rätt hyfsat färdigt bedömt. Jag kan hålla med dig där. Ja, så att det där är ju liksom, vi har den delen som vi har ingenting, alltså fokus på liksom bedömningen, och sen en del där det inte är så mycket bedömning, men det är för publiken. Och det kan jag tycka, alltså Olympia nu i år, alltså det är ju häftigt att kolla på, och inte bara på grund av fysikerna. Jag håller med, mera showbusiness. Faktiskt mera showbusiness, så det är bra, då är vi överens där. Och där är du faktiskt frontfigur, måste vi säga nu, och du, oavsett om du får vara show eller inte show, så skapar du show. Du kör ditt eget. Jag försöker. Du tar micken, du kör ditt race. Och det är ju faktiskt alltid det som folk minns efter tävlingen. Alltså det är ju så.
Så att, där ska du ha en stor eloge, för du gör ju verkligen allt du kan för att skapa en positiv förändring. Så att, verkligen. Ja, det är jättehärligt. Mm. Tack så mycket. Tack. Men det finns flera, så jag tror att det är bara att jag vet inte om de är blyga eller om de tror att att man kan bli avstängd. Alltså självklart finns det ju gränser för saker man kan göra och inte göra. Men jag försöker ändå alltid snällt fråga. Vad tror du om det här? Är det okej? Diska mig inte bara för att liksom, jag hoppar ner för scenen eller någonting sånt. Och det här förändringen kan vi göra hemma, tycker jag. Och därför jag tycker det är roligt att tävla hemma, för att när man sen åker utomlands, allt är mer fyrkantigt. På EM, på de här Diamond Cups, alla de här, det är mer liksom opersonligt. Jag vill minnas, Niro, att du sa så här, när du tävlade sist på tyngre klassik, så sa du så här till mig att tyngre klassik är Sveriges svar på Arnolds klassik. Det är ju det. Den sista, den där sjuan, var ju det närmaste vi någonsin har kommit en Arnold Classic. Ja. Och det är därför jag hoppas att det här är också en annan fråga som jag kommer. Jag har många frågor. Vi har inte tagit så många av tittarlistafrågorna. Men det brukar bli så när vi kör det här. Vi vet ju att i Danmark till exempel, där är redan lite lösare. Så att där kan man tävla NPC, man kan tävla i det danska förbundet. Och man kan göra så inom samma år. Alltså, jag vet inte om man ska säga att de inte bryr sig eller att de har någon form av gemensam överenskommelse. Och om förbundet skulle kunna tänka sig att gå det hållet, skulle inte det också tala för att tyngre skulle göra en comeback? Ja, det där var ju en loppvara för att få tillbaka tyngre. jag tar med mig den där frågan. Ta med den frågan. Men den riktiga frågan skulle vara, så länge liksom en atlet betalar sina avgifter till förbundet, och man har ju betalat in och man har hjälpt till den ekonomiska utvecklingen, varför är det liksom sådana starka regler som säger att du kan inte också spendera pengar på ett annat förbund? För att i min värld ser det lite som att jag vill gå och handla mjölken på ICA, men sen varför kan jag inte köpa mina ägg på Hemköp? ICA har ändå fått mina pengar. Vad jag gör med resten av mina pengar är väl inte ICAs problem. Jag håller med dig i sak, och det är just att det där har ju inte varit våran business att bestämma här hemma Sverige, SPF, utan vi har ju då gå under IFB Spanien. Och hur man kommer att tänka framöver här, det är ju någonting som vi måste prata och diskutera med dem. Och fram till dess så har ju vi då här i fjol 2020 tagit bort de här straffen på två år bland annat, och avstängning hit och dit. Utan att vi vill göra enkelt, man löser licens, man vill vara med. Sen vad man gör året efter, det struntar vi. Man kan inte vara livsmedlemmar som det har varit förr i tiden. Men din åsikt är att man både kan handla på ICA och Konsum samtidigt. Det är ju någonting som förmodligen kommer att diskuteras i Spanien i IFB framöver. Och så tiden får utvisa där helt enkelt. För som utvecklingen ser ut nu så är det ju, alltså det blir ju faktiskt fler och fler NPC-tävlingar i Europa. Och det är ganska nytt i Europa överlag. Så man tänker att egentligen hade ju båda förbunden gynnats av att man skulle kunna ha någon slags överenskommelse. För att annars tappar ju båda förbunden pengar i det stora hela. Så hade man kunnat ha någon slags överenskommelse om att man kan tävla där man vill så länge man har betalat sin avgift, så skulle egentligen båda förbunden gynnas, tänker jag. Jag förstår, i en bra värld så hade det varit fantastiskt, och vi vet ju inte hur det där slutar. Nej, och jag är ju naiv, jag vill ju ha en bra värld, jag vill att alla ska kunna leka samma. Jag förstår dig, och jag sticker inte under stolen med att jag kan själv tycka att jag är den mest lösningsorienterade personen som har jobbat med styrelsearbete de senaste 5 åren, och jag älskar att se lösningar. Och jag hade själv en dröm om att vara med på ett Olympia på 90-talet. Jag menar, jag förstår och köper alla argument.
Och som sagt, vi älskar fitness bodybuilding oavsett vilken federation man tävlar i. Så vi säger likadant där, Viktor, att vi får se vad som händer. Precis. Ja, det var ingen kritik, absolut inte. Nej, för det är som du säger, det är ju det här som är frustrationen. Alltså, vi är ju här för att vi älskar ju sporten. Så man vill ju egentligen bara att alla bara ska kunna leka lika. Ja. Det är som jag säger till barnen i skolan, liksom alla får med. Så det är ju lite där man önskar att det skulle kunna vara så. Och jag tänker nu med tanke på att det blir fler och fler NPC-tävlingar, så kanske man till sist känner behovet av att nu börjar det bli dags att nå någon slags överenskommelse. Det är ju för, alltså, mitt lilla hopp någonstans att till sist kommer vi kunna nå dit. Så att alla faktiskt, så att man kan dela glädjen. Precis som du i fjol. Ja, vad sa du? Alltså tyngre tyckte ju precis som du i fjol. Ja. De hade ju samma nytänkande som det du sitter och säger nu. Mm. Att alla ska få tävla på alla tävlingar. Ingen ska stängas ute och ingen ska bli persona någon grattad och alla ska vara sams. Mm. De låg väl lite för i tiden kan man säga. Mm. För vi vill ju alla liksom bara dela glädjen i vårt gemensamma intresse. Vi är ju en liten subkultur. Så att det, Carina, de var pionjärer. De har alltid varit pionjärer. Fitnesspionjärer. Men ja, det sa du, det är ju fitnesspionjärer. Ja. Det är liksom det är förra året, den kommentaren var så bra så jag glömde vad nästa fråga skulle vara. Men det är ju någonting i stil med att jag tror att all form av företagsamhet, alltså om någon kommer hit och säger du, jag vill bli medlem på St. Aaron, men jag har medlemskap på Nordic Wellness, inte fan kommer säga nej du, jag bara, ge mig pengarna, välkommen in, kör liksom, det, liksom för företagsamhet handlar om att gå med vinst och ta hand om sig själv. Inte förändra världen. Men just det, nu kommer jag på frågan. Det handlar om EFB och Spanien. Och att vi står under Santoja och hela det gänget där. Som, rätta mig om jag har fel, Carina, men bedrivs inte EFB på den nivån som ett företag? De gör inte det gratis. Jag säger pass eller oklart är väl mera korrekt. För att jag vet faktiskt inte hur det där är uppbyggt. Jag är ju själv vice ordförande i Svenska förbundet och har inte så mycket kontakt med Rafael på det sättet, utan det har vår ordförande här. Och sen så finns det ju andra människor runt omkring mig som har mera koll på det här läget. Så att, tro mig, jag kommer att ta reda på det där. Ja, nej, men det är bra för att min följande fråga är, okej, om SBF Sverige eller IFBB Sweden är under den stora IFBB-paraplyn som styrs från Spanien. Det är egentligen Spanien och Ryssland som är störst och bossigast här. Hur ofta håller Spanien koll på vad vi gör här i Sverige? Hur ofta liksom tittar de in över kanten och sköter ner? Har ni någon gång fått en disciplinär åtgärd? Nej, men lita på mig när jag säger att det finns nog människor som gärna mejlar och ringer till de som vill att vi ska få disciplinera åtgärder här hemma. Ja, det är ju tråkigt. Men ja. Då är vi tillbaka till nästan vi började. Liksom. Jag vill ju inte tro att folk är rövhåll bara för att vara rövhåll. Fast efter 30 års erfarenhet så är det så. Ja. Exakt, så att, det är helt sant. Det finns alltid någon som ringer. Alltid någon som har ett syfte med det också. Och syftet är bara att vi kanske inte ska finnas alls här i Sverige. Mm. Det hade ju varit jättelämpligt. Ja, nej, jag förstår. Det är liksom det är lite som kalla kriget. På den gamla goda tiden att egentligen är vi inte ovänner, men vi kommer inte överens. Ja, då ska vi se. Ytterligare en fråga jag också tänker på, Carina, domare inom vår förbund. Det är en process som man utbildar sig till att vara domare. Som domare inom förbundet, kan man döma i något annat förbund? Eller är man på något sätt i någon form av kontrakt med IFBB? För jag tänker liksom att nu kommer NPC.
Och de måste självklart ha domare, tänker jag mig, som är utbildade inom deras system. Men vilka har vi då i Sverige som är utbildade inom det systemet? Och kommer man börja flyga in domare från USA? Kanske kan vara liksom en cool detalj, typ att bli bedömd av Steve Weinberger. Jag tror inte det är han som kommer att komma. Men i alla fall, om vi tänker i de banorna. Finns det någon här i Sverige som kan göra det hoppet? Spontant så tror jag att NPC har sina egna domare, åtminstone som de har haft tidigare. Om vi har riktigt duktiga domare här i Sverige, internationella domare som även är, vill vara med NPC på något sätt. Supporter, arrangör eller backstage-personal. Så är det såklart, de får göra vad de vill. Jag vet att IFBB i Spanien ser ju hårt på att de inte vill att IFBB-domare ska döma europeiska NPC-tävlingar. Det står till och med i regelverket i en paragraf, vad den nu heter, har den inte i huvudet, men det finns. Sen kan jag ju personligen tycka så här också, vad jag gör på min fritid, vem ska kunna säga någonting om det? Att jag tror inte att vi i Sverige med våra svenska regler och lagar och stadgar har rätt att stänga av någon som då skulle döma en NPC-tävling. Så att det finns alltid gott om bra domarmaterial här i Sverige. Mm. Och om du får gissa fritt, en ren gissning, hur tror du det här kommer gå till? För det känns som att flyga in från USA för att döma, det känns dyrt. Ja, men jag tror nog att arrangörerna har nog kontakter på bra NPC-domare. Jag menar, NPC har ju figurerat i Danmark. Det är inte så långt. Så att jag tror att de inte på något sätt har det bekymret. Sen tror jag heller inte att NPC har lika många domare på en tävling som vad vi har inom IFB. Rätta mig om jag har fel, Viktor. Hur många domare sitter på en? Det är faktiskt mer än vad jag vet också. Ibland är det ju 3 stycken domare och en huvuddomare som plockar fram och styr och ställer. Hur många är man här i Sverige? Hur många är man här i Sverige? Är det 7 som är standard? Ja, i snitt så har vi 7 domare på varje tävling. På mindre tävlingar som till exempel då Decemberkuppen eller Alströmerpokalen så har vi haft 5 domare. Men på SM så har vi 9 domare. Så är du 9 på ett SM? 9 på ett SM. 9 på ett SM, men hur går det ihop när man får raka 1 och så har man 5? Då är man bra. Du behöver inte oroa dig, Niro. Nej, exakt. Nej, jag talar från egen erfarenhet. Men för att den högsta försvinner, den lägsta försvinner. Då har vi kvar 7. Då borde den högsta på den... Ja, högsta lägsta poängen bara 7, eller? Du, jag har sett både 7 och 10 och 20 i protokollen. Så att, alltså jag har ju också sett protokoll som har varit 10, 20, 30, 40, 50. Så att, men det där är ju väldigt, väldigt olika. Och hur själva räknesystemet blir då. Jag säger att det är väldigt oklart. Det här är sekretariatets jobb. Jag tar mina listor, jag läser upp deras poäng. Och ibland har man tillbaka domarrätter, 5 stycken, och då kan det ju ha varit en panel på 7 domare. Ja, det blir tydligt. Tydligt men ändå inte. Men jag är inte bra på matte heller. Nej, det är inte alls tydligt. jag ska inte blanda mig in i det. Ja, men lite så är det. Alltså, dels de har ju kontakter såklart, anordnarna av tävlingen, med tanke på att de befinner sig i USA och så. Men så har vi ju fler NPC-tävlingar i Europa nu. Jag menar, många i Storbritannien och runt om oss nu i Danmark och så också. Så att krapa ihop domare tror jag inte, alltså, det har de koll på. Det lär de ha koll på. Ja, självklart. Det har jag gjort. Det är bara ren nyfikenhet. Ja. Men Viktor, ta någon fråga innan vi börjar runda av här. För annars kommer vi aldrig mer få in en fråga när vi ber om frågor. Precis. Nej, men det var många som undrade då om man då tävlar till exempel på SM som går i augusti, kan jag ändå tävla på NPC? Och det kan de ju göra, eller hur?
Men däremot så kan de inte sen komma tillbaka till vårt förbund direkt. Nu, jag har inte dragit ut den här länken nu i den här poddinspelningen. Men på vår hemsida så finns licensregler. Mm. Och alla de frågor som gäller licenshanteringen så går man bara in på spff.se och så går man in på licens. Mm. Där är villkoren. Precis. För jag kan också tycka så här att om man atlet väljer att tävla fitness så måste man ju gå in och läsa reglerna. Ja, exakt. Jag håller med. Varje individs ansvarsområde oavsett om man tävlar NPC eller IFB. Mm. Ja, det är tråkigt att det äta 20 veckor i onödan. Ja, exakt. Nej, för det, till NPC är det ju så att så länge man har en medlems betalat sin medlemsavgift så kan man ställa upp där. Så att de skulle ju praktiskt taget kunna tävla hos oss och sen gå över till de tävlingarna efteråt. Men sen blir det såklart att de kan inte komma tillbaka till oss efter det. Så att så blir det. Hur är det åt andra hållet? Alltså Viktor, bara för att stanna kvar på den frågan så föreslår jag att hade jag varit en atlet så hade jag tävlat ett år och sen nästa år så hade jag tävlat IFB eller stanna kvar på NPC och vice versa. Mm. Att hatta mellan två olika förbund just det här året 2021 kan jag ju tycka lite onödigt. Då är det bättre att man inte löser sin IFBB-licens ifall man känner att man är sugen på att tävla NPC. Mm. Då behöver man inte bekymra sig. Precis, för jag kan ju tänka mig att många är liksom sugna på både och, alltså tror jag. För nu har det dels varit ett dött år förra året, så jag tror nog att det är många som funderar på så här, ska man testa båda? Så att det är nog många som funderar på just den frågan där, som tävlande. Det förstår jag. Det är likadant med atleter som inte kan välja sin disciplin. De vill gärna tävla i två olika discipliner på samma tävling för att då prova på. Ja, men inom IFB så erbjuder vi åtminstone 6 tävlingar här på hösten. Och sen har vårsskifte. Så att, jag menar, tävlingar finns ju. Så tävlingar finns. Ja, absolut. Sen var det någon som undrade om man behöver vara med i ett tävlingsteam i NPC, och det behöver man inte, för där är man fristående atlet så att säga. Så man behöver bara vara registrerad inom NPC som förbund. Om vi får flika in här på den här frågan. Carina, hur kommer det sig att man måste tävla för en förening eller ett team? Har det här någonting att göra med att det ska vara en ideell förening eller som drivs av föreningar eller något sånt där? Ja, men, föreningsliv är ju väldigt speciellt. Det är stadgar och det är regler och det är allting. Och för att då få tillhöra en förening så har man medlemskap. Och det här är ju uppbyggt sedan begynnelsen. Och föreningsliv är inte helt lätt, kan jag tycka. Men sen i det här att vi då har valt det föreningslivet är ju också för att vi inom IFB alltid har eftersträvat att vara med i RF. Det har ju varit en dröm att få vår fitnesssport på den olympiska kartan. Och då måste vi vara förening. Så det är den skillnaden. Det är därför vi jobbar fortfarande med att komma in inom RF. Ja, och det är ju det som är största skillnaden som man ska ha i tanke här, liksom att för NPC så tävlar man för ett företag, eller liksom man ger sig in i företagsvärlden så som det är uppbyggt, medan i Sverige här är vi farande i föreningskonstitutionen med allt vad det innebär, och det är därför man måste tillhöra liksom en förening. Föreningen måste vara registrerad. Du ska vara registrerad, mycket registreringar istället för NPC. När jag var där och tävlade i USA, jag bad det kunde betala det, och så var det liksom välkommen grabben. Så det är en stor skillnad. Alla kan ta med sig, men jag tycker en fråga åt andra hållet: vad händer om någon, till exempel de här tävlingarna ska gå i november, vad händer om någon tävlar i de här NPC-tävlingarna i november och efter det löser in sin svenska licens? Är det godkänt då, eller blir den här personen nekad? Nej, alltså i november, vi har ju ingen tävling kvar i stort sett under... Vi har fitfestivalen. Det är ju Lucia-pokalen. Precis.
Och den personen väntar ju då till efter årsskiftet att lösa en IPB-licens. Som det ser ut i dagsläget. Så tänkte jag att han kan ju, den personen kan inte köra. De här tävlar i november, sen ansöka om licens och tävla på Lucia och fitnessfestivalen. Nej, då får den personen får vänta 2 månader. I dagsläget så 2 månader, okej. Okay. Ja, är regeln så. Då väntar man till årsskiftet och löser sin licens. Och det är ju som det ser ut idag, den 8 februari tänkte jag säga. Eller 12 februari. Hur det ser ut den 28 augusti nästa år, det kan jag inte svara på. Jag kan knappt svara på vad jag ska göra nästa vecka, så jag förstår. Nej, men det är ju så. Alltså det går fort och brukar man säga. Men reglerna kan ju ändras från en månad till en annan. Vi kan ju få nya direktiv utav Spanien om 3 månader. För då var det någonting annat. Och så länge vi jobbar med den organisationen så måste vi då följa det. Och det känns som att det kan hända ganska mycket i branschen alltså under detta året. Alltså, verkligen, på många plan. Det kommer bli ett pionjärt år. Ja, spännande av många anledningar. Exakt. Vad hade vi mer för frågor? Kommer vi som svenskar ha en chans i att ställa upp en NPC-tävling här, undrar. Och det är ju inget som vi har ett fast svar på, men vad känner du spontant? Kommer svenskarna ha en chans nu när tävlingarna då blir öppet för även andra länder? För att tävla mot andra amatörer från Danmark, Finland och Island och sådär. Fuck yeah. Öppna upp några tävlingar här i Sverige ska jag fan visa. Det har ni svar på tal. Nej, alltså det där är liksom... För det är som det handlar om. NPC kommer hit till Sverige. Men jag tycker att konkurrenskartan har ju inte ändrats på något sätt. Du kommer fortfarande tävla mot andra svenskar. Andra nordiska länder kan vi till och med säga. För att jag har svårt att tro att någon spanjor eller rysk kommer komma till Stockholm och köra... Så de har sina tävlingar, de har sina NPC-grejer. Alltså där. Ingen amerikan kommer att komma, det kan jag fan nästan garantera. Nej. För inte han får betalt för att komma. Så att det kommer att bli mer eller mindre samma sak. Så om du är duktig här i Sverige, då kommer du klara dig bra. Om du är duktig nog att ta dig till nordiska VM, så som min ambition är. Alltså min ambition i den här sporten är att bli så bra som jag kan bli och sen tävla mot andra duktiga amatörer runt omkring i världen, Europa, hur man nu vill se på det. Jag är inte intresserad av proffscirkusen av en anledning som inte ska ta upp i den här podden. Men det är i alla fall min ambition. Så att nej, jag tycker inte man ska vara rädd. Jag har varit över till USA och jag vann den tävlingen i Florida. Så att... Och det var nästan tvärt. Det var de faktiskt imponerade över the European condition. Och då har jag fan inte ens... Det var ju för några år sedan, så jag har ju blivit bättre sedan dess. Så att man ska inte underskatta ens driv och kraft och arbetsförmåga som man har i Sverige. Och jag verkligen uppmuntrar alla som lyssnar på det här att var inte rädd. Och om din dröm och din ambition är att tävla i NPC för att på så sätt få ett proffskort, för att på så sätt flytta till USA och tävla där och Olympia. Om det är din dröm, go for it. Vad är det värsta som kan hända? Typ att du inte lyckas. Det är ju det. Så att liksom, det finns ju ingenting som säger liksom, det har ju, kartan har också ändrats nu. Jag skulle säga att, utan att göra någon irriterad, det båda två förbunden, inte bara NPC, men EFB Spanien, de spottar ut proffskort nu för tiden. Det är mycket enklare att bli proffs idag än när Samir och Pontus blir proffs. Och jag kan bara tala för Pontus, liksom, se han fick en, liksom en kraftig käftsmäll när han kom upp på den nivån. Nu är det betydligt enklare. Så att om din grej är att jag vill ha ett proffskort för att ha ett proffskort och skriva det på mitt Instagram-namn IFB Pro, okej, kör det. Om det gör dig glad, gör det. Det kanske inte, kanske din karriär tar slut där, för det finns, du kan inte mäta dig med de andra proffs. Eller så är du liksom som en Samir som
han ständigt utvecklas framåt. Och jag tror säkert han snart kommer vara där liksom och nafsa på toppen. Sakta men säkert, om hälsan och kroppen håller. Han är ju inte 20 längre han heller. Det har varit en lång resa. Så att, ja. Det vill jag säga. Liksom, var inte rädda. Nej. Våga satsa. Ja, jag håller med. Ja, det är en bra svar att det. Verkligen. Finns det någon oanständig fråga? De sparar vi för senare. Jag kan slänga in en så här avslappnande fråga för att lätta på stämningen. Vem är bäst på skidor, Carina? Du eller mannen? Men ärligt, har du inte svaret själv? Skapa inte ofrid i hushållet ännu nu. Jag är mjuk och säger att min man är bättre alpin och jag är en bättre längdåkare. Och nu, vad åkte ni ut för? Alpin idag. Ja. Alpin idag. Ah, okay. Idag var han lite macho. Det är ju så, vi män har ju en tendens att falla. Det kan snabbt gå ut för. Han gjorde inte det heller, han körde jäkligt bra. Ja. Nej, men vi har faktiskt, i och med vårt egna snack som vi drog iväg på här med massa grejer, har vi faktiskt besvarat många av frågorna. Det var någon som undrade också vad man behöver göra för att tävla i NPC. Om man behöver kvala eller liknande, och det behöver man inte. Utan man registrerar sig helt enkelt bara som medlem på deras sida och betalar medlemsavgiften på $50. Men det är det liksom. Och sen förekommer en startavgift också väl? Ja, på man betalar ju för tävlingen sen som man kör. Ja, precis. Och samma sak är det liksom, dubbleringar blir lite dyrare. Du betalar som det klass du vill tävla i. Jag är lite nyfiken fråga, Viktor. Vad är startavgifterna? Det skiljer sig från tävling till tävling. Det är upp till varje arrangör, så det är lite olika. Vad brukar de i snitt ligga på då? Pratar vi 500, 1000, 1500? Jag vill tro att det låg på mellan 500 och 1000 nu när Danmark körde till exempel då förra året. Att det var strax under 1000 kronor. Ja, jag betalade $125 där borta i Florida. Ja, så att det ligger väl runt 1000 lappen i snitt kanske. Ja, men det är intressant. Ja. Men när Grand Prix tillhörde gamla FB, alltså det europeiska FB, då gick väl startgiften på 2000. Om jag minns. Det var också för att det var just en internationell tävling och högre. Exakt. Ja, och alltså, det är en sport, det är inte billigt. Det är inte billiga sporter. Nej, så att det är ju liksom, jag tror inte deras priser kommer vara för låga eller för höga, för att de måste anpassa sig efter den svenska marknaden. Nu vet jag inte om företaget som bestämmer över Sverige kommer vara svensk reggat eller amerikansk reggat. Jag har ingen aning hur det kan fungera. Men de måste ändå ställa sig mot samma kostnader som vår förbund har, som är lokaler, skatter, personal. Och det är egentligen oftast det som bestämmer startavgifterna och biljettförsäljningen. Antar jag. Och sen kostar det ju också mer att anordna en pro qualifier där det finns proffskort i potten, så att säga. De är ju dyra, alltså det är ju en viss avgift för att få anordna en sån tävling. Om det är möjligt det skulle påverka, eller om det är någonting som man liksom ändå står för, så att säga. Det här är en intressant och nyfiken fråga, Carina, om du kan svara det inom det som du har tillåtelse att svara. Men hur mycket, låt säga att någon här ute som lyssnar säger, men jag har verkligen en grym idé för en tävling här i Sverige. Jag tänker slå Tyngres Arnold Classic Run. Jag vill ha den titeln. Hur går man tillväga när man ska kontakta förbundet för att liksom för att få sanktioner och komma in i kalendern? Och sen beroende på vad för sorts tävling man tänker anordna. Hur ser prisklasserna ut för en sanktion, eller som det heter?
de olika sanktionsavgifterna beroende på hur stor tävling, hur dignitet är på tävlingen, har ju varierat lite grann. En Ahlströmer-pokalen är billigare än vad till exempel då Nordic Shape eller tyngre är. Men i snitt så kan man ju då säga att sanktionsavgifterna har legat på mellan 15 och 20 000. Allt mellan 10 och 20 000. Och av de här 15 till 20 000, får ni behålla allt eller måste en viss procent skickas upp till Santoha? Det stannar kvar i det svenska förbundet. Ja, men det är ju bra. Ja, det är jättebra. Så vi har råd att betala ut arvoden till funktionärer och du vet gudan allt som behövs när vi då själva ska rapportera till dem. Mm. Och framförallt så behövs pengarna i potten också till vårt landslag i olika former. Så att det blir det att vi jobbar för att få en så stor pott som möjligt för att kunna bedriva så bra landslagsverksamhet som möjligt. Och det du säger, landslaget, det där tycker jag är egentligen det som vårt förbund har som inte NPC kommer att kunna erbjuda. Mm. Vill du tävla för landslaget, vill du ta på dig liksom gult och blått och resa till EM-VM, då måste man liksom gå via vår förbund. För att NPC är ju byggt på det sättet att du tävlar inte för ditt land eller så, liksom att du representerar dig själv i de olika nivåerna som finns inom den organisationen. Så har du landslagsambitioner, så ja, det är så det ser ut. Det är ju regler. Alltså, jag tror inte att i någon annan sport, om du var med liksom i fotbollslandslaget, så kan du inte liksom, ja, jag vet fasen hur det fungerar, men ni fattar. Alltså, det finns ju regelverk för alla sporter. Mm. Men det är helt sant det ni är inne på, och det där var ju också anledningen till att jag själv valde att ta tillbaka min amatörlicens, för att känslan att få resa i ett landslag, att få tillhöra en gemenskap, att liksom få tävla för Sverige, den svenska flaggan och få höra den svenska nationalsången, är för mig och för många andra svårslaget. Och av den anledningen så har IFB varit den rätta federationen för mig. Och återigen, det här är upp till var och en att bedöma. Och alla har olika mål på vår träning. Mm. Ja, men generellt sett så är man nog mer ensam i NPC, så är det ju, för att man är en positiv fördel med att faktiskt tävla då för vårt förbund i Sverige och där och ha team. Alltså, nu kanske det inte är alla team som faktiskt nyttjar det, men jag menar, många kör ju ändå så här teamträffar, man hittar på saker tillsammans, roliga get-togethers. Och det är ju faktiskt roligt att kunna dela det med varandra också. Så det är en positiv grej med att det finns tävlingsteam, att det skapar en viss samhörighet och det är liksom inte var och en för sig. Ja, precis. Det är en jättehärlig stämning och feeling. Mm. Det är så, alltså, för och nackdelar med allt. Ja, det är ju så. Och än en gång, det här är ju liksom amerikanska ligor och Amerika är ju liksom väldigt självständigt. Alltså man ska köra sitt race liksom. Man är the champ, man har sina drömmar, man har sina ambitioner och man kör framåt. Och inget fel med det. Alltså, nej, det är ju som Carina säger. Det som passar dig bäst, det är det du ska göra liksom. Absolut. Jag måste tyvärr lämna er trevliga män just nu, så att ni får avrunda detta själv. Ska du välja bort oss för en annan man där i bakgrunden? Det kan ju mycket väl tänkas att jag har hört knackningar här som undrar hela kvällen mer. Men jag är jättetacksam att jag har fått varit med er. Det har varit jätteroligt och jag hoppas också att vi har gett våra lyssnare en liten upplevelse och information till hur det här fungerar. Och sen så får vi hoppas på en härlig fitnessframtid tillsammans. Verkligen. Och det har, med betoning på tillsammans. Det har varit klockrent att du har med Carina. Det är jättebra info och jättebra frågor som du har svarat på. Så tusen tack för att du tog dig till det här. Vi spelar in det här en fredag. Så det är ju mitt i fredagsmyset, kan jag tillägga. Stort tack. Stort tack. Vi ses väl snart, hoppas jag. Jajamän, du måste planka frågan snart. Jag vet, jag har ju, klockan är ju typ 27 och klockan 7 är min deadline.
Ja, tack snälla. Ciao, ciao. Ha bra. Ja, Viktor. Då är det du och jag som ska runda av den här... Vi rundar av. Det här stora mötet som jag tycker är... Ja, det är liksom det, våra erfarenheter med den lilla infon vi har. Så jag hoppas att folk kan känna sig lite lugnare. Alltså bara precis. Liksom... Mm. Det är lite synd att vi inte har mer info än, men som sagt, det är ju så pass nytt. Så att vi får köra fler avsnitt längre fram när vi faktiskt vet mer. Och vi kanske kan ha med någon av grundarna till, liksom, till tävlingarna här och, som får berätta mer om deras tankar och idéer. Och, för att, visst, nu kommer de här tävlingarna då till Sverige. Alltså 3 stycken NPC-tävlingar. Det är ändå ganska mycket. För det som var, kan man väl säga, när Tyngre skulle köra sin egen, då var ju Tyngre egentligen den enda tävlingen man kunde tävla på utanför vårt förbund. Nu börjar det dyka upp fler, så väljer man då att gå över till NPC så har man plötsligt ganska många möjligheter att tävla. Och tänker vi då utanför Sverige så dyker det plötsligt nu också upp 3 tävlingar, en i Norge, en i Danmark, en i Finland i samma veva i höst. Så det, att NPC liksom... De här Two Bros Pro Events, precis. Yeah. Ja. Som kommer, som också är så det. Att plötsligt så finns det ju faktiskt en hel del NPC-tävlingar i vår lilla omkrets att faktiskt att köra. Så att, jo, alltså, det blir spännande att se. Det är ju egentligen kanon för den som vill köra det racet, för att innan har det varit så att du behöver resa rätt långt. Mm-hmm. Och det är sånt, kostnader drar iväg. Så om det inte är dyrt nog så drar ju kostnaderna iväg ännu mer. Plus att liksom, du måste vara ännu mer ensam, för att det är inte så du kan ta med hela crewn och bara, fan du. Nej. Det är stor skillnad att säga vi kör bil till Stockholm än att vi tar flyget ner till Sydafrika. Ja, och ju färre tävlingar, alltså desto fler duktiga atleter dyker ju på dem. Så ska du då köra en NPC-tävling när vi bara har en handfull i hela Europa, då behöver du vara riktigt jäkla bra för att kunna placera dig, och då kanske man avstår faktiskt. Men det där är ju liksom, det är en dubbelt ägat kniv där, för att om du kan vinna ditt proffskort gentemot hela Europa, då vet du att du har någonting att hämta i USA. Ja, då är det bra. Och om du vinner ditt proffskort mot 3 asiater i Mongoliet. Inga namn nämnda. Nej, men absolut. Alltså, så är det ju också. Så att, visst, man vill ju ha förtjänat proffskortet också. Man vill ju inte... Ärligt talat, det ska ju inte vara lätt. Hade det varit lätt så hade alla gjort det. Det hade inte varit någon skärm i det. Så att det ska vara utmaning. Vi är tillbaka till liksom, vad vill du ha ditt proffskort till? Är det för att rita och söka proffs? Eller vill du verkligen liksom göra en Instagram karriär? Instagram profile. Jo, eller vill man ha en karriär inom det? Mm. Och då är vi tillbaka till det jag sa allra först angående kanske min egoistiska syn på det som atlet, är ju att jag vill tävla på SM. Mm. Jag vill vara den svenska mästaren. Jag vill liksom försvara min titel. Mm. Jag vill inte göra det om halva startfälten inte där, som bara man säger, ja men jag var inte där, jag bara, men rövhåll, kom då. Alltså, så att jag vill ju att vi ska alla kunna vara tillsammans och vi kan bestämma liksom vem som är bäst den dagen. Behöver inte vara jag om det inte är jag, men då vet ju att då var det någon som var bättre, och jag vill inte samtidigt känna liksom att min gud, han är bättre men han var inte här, därför vinner jag. Det är ju det är fan hemskt, den här tanken. Nej, exakt. Ja, nej, definitivt. Ja, men du är också en vinnarskalle och du har ju rätt mentalitet för det, så att det är så det borde vara. Jo, det är en anledning varför jag inte... Jag kan ju ställa upp och fylla ut startfältet, men det kommer inte vara någon merit att slå mig. Ställa upp för att fylla startfältet. Ah, fan, du blev ändå 3 där mot mig och Samir 2000. Det var roligt. Det var show. Det var bra show. Exakt, det var det. Liksom, så att, förhoppningsvis letar vi oss tillbaka till de gyllene dagarna. Så länge vi jobbar mot det så tror jag definitivt att vi kan göra det. Det behövs ju eldsjälar för att nå dit, och jag tycker att vi har det. Det har vi.
Det har vi. Bra. Jag tycker att det här var bra. Säg med hos dig igen. Aj. Okej. Okay. Tills nästa gång får du skaffa ett par hörlurar. I'm sorry. Jag är ingen van poddare. Det ska jag se till att du blir inom det här. Du är the pro och jag är the bro. Vi har ju ett pionjärt år framför oss. Så att vi kommer hinna lära oss. Liksom. Det är en avsnitt i vecka pungas ut. Jag funderar eventuellt på att dra upp det till två. Men jag vet inte om jag har tid till det. Men för, att för varje podd vi gör. Och för varje gång vi har liksom nya gäster. Du har varit med två gånger nu. Och den vi gjorde sist som var en wrap-up av en tävling. Där hade vi redan idéer hur vi ska kunna göra det bättre. Så att vi kan fortsätta göra det i framtiden. Nu har vi inte haft några tävlingar. Så att då blir det inga flera. Men du kan bara tänka dig. Nu när vi får. Vad sa de? Nio tävlingar bara inom vårt förbund. Då blir det automatiskt nio sådana avsnitt. De här coach-avsnitten där jag samlar lite olika folk. De verkar folk också gilla om. Och jag vill ju ta tillbaka samma folk. Samtidigt som jag välkomnar in andra, då blir det så liksom att en i veckan blir ju liksom väldigt glest. Det blir svårt att hålla. Men, ärligt talat, du gör ju ett jobb just nu som ingen annan i Sverige gör. Och det är väldigt uppskattat. Det är inte bara jag som tycker det, utan det är många som tycker det. För att du får ju med många människor, du får med många relevanta människor. Lyfter många olika samtalsämnen. Vissa lite mer off topic, vissa lite mer bodybuilding. Vi måste ha underhållningsaspekten. Det är kul. Alltså, vi behöver ha distans och humor till det här också. Alltså, så är det. Det är en livsstil. Så att, du gör ett skitbra jobb. Och jag tycker fortsätter du så här så att det kommer bara bli bättre. Vi jobbar på det i alla fall. Och det är därför jag startade. För att jag ville så gärna. Det finns ju en rad olika träningspoddar. Så, alltså, det är inte nytt. Men det jag tänkte liksom att det finns ingen som är aktiv i liksom i mitten av det här liksom lekplatsen som vi kan kalla vår sport, som kan då liksom dra till mig folk som vill prata om det här och det andra, och det blir en kombination av kunskap, erfarenhet, samtidigt som vi visar liksom att vi är mer än bara muskler och väldigt små kalsonger på scenen. Förhoppningsvis. Okej, man. Försvinn nu inte. Jag kommer bara liksom att runda av avsnitten, sluta spela in. Så vi kan säga hej då i lugn och ro. Så du behöver inte tajma in hej då nu. Men till alla som har lyssnat, alla som har tittat. Om ni inte tyckte om dagens avsnitt, ta det lugnt. Nästa blir antagligen bättre. Och vi ses nästa gång. Stora meddelandet som jag ser härifrån är att stressa inte. Låt det ta tid och gör det du vill. Ställ inte upp i en tävling eller förbund baserat på vad din favorit influencer säger, baserat på vad din coach tycker att du ska göra. Om din coach är bra, då ska den lyssna på vad du vill göra. Och den hen ska stötta dig i det där. En coach är inte där för att ge beslut, utan för att säga liksom, utan för att hjälpa till vissa vägar. Ja. Och som sagt, nu finns det väldigt många tävlingar att välja på, både i vårt moderförbund och i MPC. Så sitt lugnt i båten, vänta in det tills ni vet vad ni faktiskt vill göra. Och ni hörde Carina, alltså kör ett år här, kör ett år där. Man ska inte säga att man inte tycker om något om man inte har testat det. Nej. Så att det är meningen liksom att nu vi ska vara glada över att möjligheterna finns. Så lämna en kommentar om det är någonting. Lämna en like, subscriba, klicka på klockan. Min flickvän chattar jättemycket på mig att jag måste göra så här i slutet av varje liksom avsnitt, alltså här att vi måste liksom engagera folk att engagera sig. Så gör allt det där. Om ni tyckte det var bra, om inte, det är lugnt. Ta hand om er, träna hårt, träna smart, och så ses vi i nästa avsnitt.